Svenska Marcus Åberg. Marcus Åberg, Karlskrona håller greppet, men de är med hela gänget där bakom på andra platsen. Men många är med. Emilio Terjle från Fene. Han var Åberg i ledningen. Hansen jobbar allt han kan där bakom. Fjärde platsen har vi 762. Utan samma arbetsmål. 5763. Sist har vi då Morgan. Jag får ta med i ledningen. Marcus Åberg. Och så jagar hela tiden där bakom. Så ska Hansen hålla håll. Det är